Hej alla barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi leka frisör med de här två figurerna. Hej Puckins och alla barn, då kör vi igång och klipper håret. Ja. Så allt det här fanns i paketet. Vad mycket saker det var. Ja, visst var det. Rosa lera, blågrön lera. Här har vi pojken som ska få hår sen. Som man stoppar i leran och trycker med den gröna och så kommer det upp massa hår. Och här har vi flickan och man gör likadant på henne. Som man stoppar i lera, trycker med den gröna och så kommer det ut massa hår. Och sen har vi en sax också. Precis, så vi kan klippa håret. Och här har vi ett rakblad så vi kan raka håret. Vad busigt. Okej, och vem ska börja få hår av Puckins? Pojken. Okej, då ska vi ta pojken. Och vilken färg ska pojken få på sitt hår? Rosa. Okej, så då tar vi rosa lera. Så här har vi rosa lera. Så då ska vi stoppa in leran här under. Sen är det bara att trycka så kommer det ut massa rosa hår. Ja, vad busigt. Så här ser man att det är rosa. Wow, vad fint rosa hår pojken fick. Jättesnyggt. Ja, visst blev det. Och då är det dags för flickan. Hon ska också få hår. Ja! Och vilken färg ska hon få då? Blågrön. Okej, så då tar vi den blågröna leran. Så här har vi blågrön lera. Så där. Och här ser man att det är blågrönt. Kanske nästan mer grönt. Wow, vilket fint hår hon fick. Ja, visst blev det fint. Och nu är det ju dags att klippa och raka figurerna. Ja, då kör vi igång och fixar håret. Så här har vi både pojken och flickan. Och nu är det dags att klippa deras hår. Och vi ska börja med flickan. Okej, här har vi flickan och då ska vi klippa hennes hår. Så där, så nu har vi klippt klart håret på flickan. Vad snyggt det blev. Ja, visst blev det. Och då är det pojkens tur. Och vad ska vi göra med pojken då? Vi ska raka hans hår. Okej. Så då ska vi använda rakhyveln. Så vi ska raka av håret. Vad busigt. Wow, vad snyggt det blir. Ja, visst blir det. Ska vi bara ta bort det rosa håret. Så nu har vi rakat pojken. Vad fint det blev. Så nu är vi färdiga. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra massa glassar i olika färger. Roligt va? Hej Puckins och hej alla barn, vad kul! Då ska vi börja att göra glassar. Ska vi börja med att göra en lila glass? Ja, jag tror att den smakar vindruvor. Tror ni också det? Då ska vi bara snurra ihop det här till en lila glass. Så där, så nu är den lila glassen klar.
Vad fin den blev. En lilla vindruve glass. Ska vi göra en gul glass, Puckins? Ja! Vad tror ni att den gula glassen smakar? Jag tror att den smakar citron. Vad busigt. Så nu är den gula glassen klar. Ja, min gula citronglass. Så, ska vi göra en röd glass? Ja, jag tycker om röd. Vilken är er bästa färg? Den är jättefin tycker jag. Sådär, så nu är den röda glassen klar. Ja, och jag tror den smakar jordgubbar. Ska vi göra en blå glass? Ja, det gör vi. Jag tror att den smakar blåbär. Tror ni också att den smakar blåbär? Sådär, så nu är den blå glassen färdig. Ja, min blåbärsglass. Ska vi göra en orange glass? Hoppsan! Ja, jag tycker orange är en sån fin färg. Jag tror att den här glassen smakar apelsiner. Sådär, så nu är den orangea glassen klar. Min apelsinglass. Sådär, ska vi göra en vit glass? Ja, det blir jättebra. Undrar vad den smakar. Jag tror att den smakar vanilj. Det tror jag också. Och nu är den vita glassen klar. Ja, den blev jättefin. Tycker ni också den blev fin? Ska vi göra en rosa glass? Det blir jättebra. Undrar vad den smakar. Den kanske smakar rosa smultron. Ja, vad busigt. Så nu är den rosa glassen färdig. Den blev jättefin tycker jag. Visst blev den? Och då har vi ju bara en glass kvar att göra. Och det är ju den här gröna glassen. Jag tror att den smakar päron. Tycker ni om päron? Sådär, så nu är den gröna glassen klar. Vad smaskigt, en päronglass. Så här är alla glassarna vi har gjort. Vad många det blev. En gul, en lila, en blå, en röd, en vit, en orange, en grön och en rosa glass. Så nu ska jag äta upp de här. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra två smaskiga glassar. Roligt va? Hej Puckins och hej alla barn, vad roligt! Här var ju massa saker. Två tomma glasstrutar, en skopa så vi kan ta glass och i den här finns all smaskig glass. Ja! Ska vi börja och göra en glass, Puckins? Ja! Vad spännande! Undrar vilken smak det blir. Ja, vad spännande! Vi börjar att ta första kulan så ser vi vad det är för glass. Ja, det gör vi. Wow, brun chokladglass. Jag älskar chokladglass. Ska vi ta en till? Ja, vi tar en till kula. Undrar vad det blir för något. Ja, grön päronglass med chokladbitar i. Ja, vilken smaskig glass. Vi ställer den här borta så gör vi nästa glass. Ja, undrar vilka smaker den får. Åh, rosa jordgubbsglass. Vad smaskigt. Jag vill ha en till glasskula. Okej, då fixar vi det. Ja, vit vaniljglass.
Jag älskar vanilj. Ja, vilken smaskig glass det blev. Så nu har vi gjort klart glassarna. Och de ser ju jättegoda ut. Vi har grön glass, brun glass, vit glass och rosa glass. Och nu ska jag äta upp de här smaskiga glassarna. Så får vi leka en annan gång. Hej då!